Huvudpersonen Jochen i dag er oss 2, som det er satt på er Linda Andrews, som er kommet hjem og venta. Og et sånn man pleier å spille utländska tonlager at det kommer til ferie. Men Linda, skal vi i ferien? Det ordentligt deiligt. Det är väckra. Så fantastiskt det är. Solen kom fram och det hela visla deiligt. Är det deiligt att komma hem och få luft? Ja, ordentligt deiligt. Först och främst vill jag gärna säga tusen tack för att titta på mig. Jag för mig ordentligt beära igen och för mig som en stjärna. Så tusen tack för det. Ja, vi är glada för att ha det här. Jag är glad för att ha det här. Hur ser du upplevelse sådana svikna som vi är öle turbulent? Ja, men hon är ser och har varit med sig och alltså verkligen hon har gagna mer otroligt mycket. Och det är har varit tror att jag har alltid lärt om när vi snär över hur man uppför sig. Och att det är att man att vi bläcka akkurat chill att en hur reagerar man? Vad gör man att där man som ser slår då en chalkan vänder man så hin vi eller för man ett ämnat. Och jag har alltid det att jag så ut slut jag för jag gott. Nu heldur onkel det att du finner en gå hjälp från Thomas Blackman så viktigt att han är ute i Church till Hus i Danmark. Är fullt ut så läs. Fullständigt alltså hade ett sort PR-stand som är eller om det inte kunde uttänkt. Så han simpelthen he made my day, he made my week. Elsie Blackman. Jag menar det inte. Jag menar. Ja.